Yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så ska ni få se en sjukt fet duo vs squad match där jag och Johnny Lid smäller 36 kills och vinner matchen. Sjukt feta plays, allt det där. Det var en riktigt rolig match att spela och vi kör med pump allting på det nya unvaulted mode, så det var skitroligt. Innan vi drar igång videon så vill jag att du som tittar på det här tummar upp videon. Prenumererar du inte redan så klicka på prenumerera och klicka i ringklockan så du alltid får notiser. Och som sagt, vill du stötta mig som vanligt, skriv in Kevster under Support the Creator så rullar vi rakt in i videon. Som, du går inte one pumpa. Någon grabbar. Till om du får hjälp. Här är krig. Jag ser, jag kommer nu. Det är två här. Källaren. Ja. Åh, vilken nöjd alltså. Han är arg. Han är låg. Jag är låg alltså. Vad finns det heal? Ingenting. Det är nackdelen med burst, att den finns överallt. På mig. Va? Död. Åh, pam. Kommer du hit? Yes. Här springer de ut nu. Såg. Han är låg som bara den. Jag har bandage nu. Jag har en minitraj. Just det, ingen... Har du skott till köra? Nej. Någon sjö. Där är jag. Död. Nice. Till boll. Doghouse. Har du skott till köra? Nej, det har jag inte. Okej. Okay. Nu har jag. Han är vit. Alltså vit. Ja. Han är vit nu. Bra. Han är död. Bra jobbat. Här är en stik, klockan 6. Jag behöver också ha tjocken ammo. Jag har 11. Nej, ja, jag har 11 extra. Mm. Mm. 761 likes. Mm. Många visningar. 7000. Jävlar. Det är okej. Hur länge har den varit ute? Jag vet inte, sen ett någon gång, typ två.
4,5 timme typ. Så det är bra. Alla kan vara med på Hornetsia, men den kommer välja ut 100 personer. Så är det mer än 100 som söker så kommer det bli random. Kan man bli mod på din stream? Det krävs väldigt mycket. Det krävs väldigt mycket. Shotgun ammo. Kommer det eller? Vi måste typ hitta något att gilla med. Nej, du kan få 5, så. Kolla på denna. Oj. Är de där? Tjoner. Landa bakom träd. De är fan 3. De är vita. Knockar den. Han är vit. Där. Uff. Vad smälld han blev. Så pumpen, det är helt sjukt. Nej. Vi chagträ här. Okej. Okay. Skit jag in med. Det är svårt att få mod, ja. Jättesvårt. Det finns inga just nu som är alltså modkandidater. Och alltså ni behöver inte ta det som att ni är sämst. Det handlar inte om det, men det, alltså, det krävs mycket för att man ska få mod. Vad är mod? Moderator i min stream. Det flyger folk här. Jag har 3 launchpads. Kör av det. Men ja. Klockan 6 kör vi Hones. Ändå ohjälp då han blev. Han bara flög in på. Det kommer folk överallt. Jävla nu är det fri. Kom igen, ett skott. Där, de är under oss, över oss och bakom oss. Snyggt. Jag har knockat lite folk här och där. Han död. Jag hittar sista. Jag låg. Snyggt. Hur blir det med på Hornets? Jag kommer visa det när vi startar gamet. Oh. Klarar du dig? Yes. Jag har 9. Hej Spirit King, är du dusch? Det ligger minus här. Ja, det är fler? Nu har det. Får jag minis? En minis. Jag droppar det. Här kommer hon nu. Sorry. Han är låg. Jag har 11. Vad har du? 10. Nice. Har jag inte en shag? Men ja, alltså du behöver den lika mycket. Ja, det skiljer 5 HP. Kolla då. Bra game. Ej. Kan du få en... Du har 11. Det är 20 pers kvar. Du kan få... Ja, 40 bara. Ja, vi får leta folk. Lägg ut en launchpad. Jag har 3 launchpads. Jag ska bara kolla looten här. Och här. Så det finns massor med loot. Jag har massa bygg. Jag med. Är du redo? Kör, ja. Ja, du köper alltid fel håll.
fel håll. Nej, så kommer det inte vara. Vi kommer köra på en custom server. På en custom server kommer vi köra, så 100 pers kommer kunna spela. Det är bara spana. Ja, här. Mm. Okej. Nej, jag låter du ta honom där med sniper. Nej, han byggde. Han byggde in. Men den här har inte byggt. Du... Här är två. Nej, vi kan... Vända, ja. Ta den du då. Snyggt. Det här har vi det. Han är avslag. Nice. Det här är bra game. Det ligger rift här. På mig? Ja. Dör den. Han dör. Dör. Nyck. Han har ett HP. Ja, det sista. Nej, nice, snyggt. Jag har 12. Jag har 15. Jag får det här är bra kan... game, alltså. Här är Rift. Mm, vänta, jag ska bara ladda upp. Jag har flera launchers. Ja, Kondos och Rift. Ja, Kondos och Rift. Eller, måste vi Rift ens? Ja, men okej, okay, kör. Jo, men kör. 8 launchers. Ah, har du varit folk? Ja, men jag tror det var därifrån. Okej, okay, här, nu. Kör! Ja, jag ser. Och det, de fightar mot varandra. Nej! Släpp ner mig! Vi är inte på samma. Jag pushar de andra. Eller... Oh! Ja! Och folk ressade också. Det är de jag dödade. Dö. Skjut där, ja. Skjut där så kommer jag. Ja. Skjut bara så de inte ressar. Yes, jag håller. Han döda. Det är en till. Det är två till. De är så skadade, håller ni! En knockad. Nej, snyggt. Jag har 14 och de ressade. Jag har 17. I... Ja, jag vet. Kör. Lägg launchpad där. Ja. Du får ta de sista. Ja. Här, kom. Vi ska ha killrekord nu. Det är 5 kvar, det blir inte kill. Det är omöjligt. Det är omöjligt, ja. Omöjligt. Är de med här? Död. Headshot. Vit. Död. Nyck. Död. Wow. 15. Ja, 21 får jag. Oh, hur många har vi tagit? Har du 15? Det är bra game. Mitt rekord på duo squad är 35. Det här blir ju, det här blir 36. Jaha, tillsammans. Mm. Jävla vad game vi smäller. Ja, lägg ut en la, vi letar. Jag har 6 stycken launchbus kvar. Här folk. Var är det här? Här under mig någonstans eller uppe, jag vet inte. Här under mig typ. Ja, jag hörde också, han sköt någonstans. Känns man i den här byggnaden? Jag vet inte. Vet ni chatten? Du får inte stå stilla nu så att de har skott på dig. Skjut sönder bollen. Här! Han död. Oh. En kvar. Bra game alltså. Vi har bounce pads. Vi ska göra sån jävla trickshot. Åh, vi gör sån bounce pad banan, du vet, som man kan flyga med sniper. Aj. Fattar du hur jag tänker? Vi inväntar zonen. Oj. Ja, jag fattar exakt.
Ej, hur många har vi? 35. Så jag börjar bygga. Jag har jättemycket med. Vi har 35 kills. Den här måste vi vinna nu då. Ja. Jag börjar bygga, kom. Jag har också 10 bounce alltså. Men vi börjar med en launchpad. Nej, men så här måste du göra. Se här en gång så ska jag visa vad jag tänker. Jag vet, men man börjar med en launchpad. Så. Ta en launchpad. Ta en launchpad, flyger upp i en bouncepad. Vänta nu. Du vet vem som är proffset på. Sjukt. Nej, men alltså den bugg. Vänta. Så nu. Den är. Så. Men alltså, det här nya turbobuilding är ju helt sämst. Så nu. Vi tänker olika, du och jag. Ja, vi bygger varsin. Oj. Där. Där, ja. Hej, vänta, det kanske finns rocket launcher i droppet. Köra rocket launcher. Nej. 9 hit. Vis, eller? Nej, det var bara en boll. Han är inte så duktig, va? Okej, han är lite. Nu, vänta, lugn. Ja, kör. Vad fan är han? Här, precis där. Aha. Han kör pump. Nej, han visste att det var över. YouTube! Fan, det var bra game. 36 kill duo-squad alltså. Den är fan sjuk då. Det är nytt rekord, streamen. 36 kill duo-squad med the John Lidos. Gilla, dela, kommentera, bam, bam, bam!